Kom nu då! Oj, 2 minuter. Ja. Nej, jag ska inte prova. Ska jag inte prova? Så lutar det lite bakåt. Oj, jag ska balans också. Ja, lite grann. Det är fötterna du ska alltså. Ska jag trycka bak? Ja, jag gjorde det. Ja. Och så lutar det med tårna framåt. Så, ja. Så, ja. Är det jättebra? Jag får connecta till Facebook. Det ser ju så jävla enkelt. Brrrr! Brrrr! Här kommer du att ta den. Jag ska nog prata med dig. Nu är det här, kolla! Jag ska ta den. Bara blåsa på, Monica.